Vi har nu med oss Socialdemokraternas partiledare Stefan Löfven som idag alltså sagt att Sverige ska ha den lägsta arbetslösheten i hela EU år 2020 om Socialdemokraterna får makten vid de två kommande valen. Och Stefan Löfven, vad är det för mirakelmedicin som du har hittat som ingen annan har provat på? Först ska vi konstatera att nu i Sverige har vi över 8% arbetslöshet, 427 000 människor arbetslösa. Vi har en regering som har valt att inte göra någonting åt det. Nu sätter vi upp ett tufft mål, för det menar jag att Sverige ska vara bäst i EU. Fokusera ekonomiska politiken på full sysselsättning. Ha en näringspolitik som ser till att vi får fram de nya varorna, de nya tjänsterna, nya företag, växande företag. Sen ska vi ha en kunskapsutveckling, en utbildning och omställningsverksamhet som gör att människor faktiskt kan ta jobben som finns. Och rent konkret då, hur ska du lyckas med det här? Som jag sa så kommer det vara fokus på den ekonomiska politiken. Regeringen de tror att det räcker med att hålla plus och minus i balans. Det tycker vi också är viktigt. Men man ska sätta sysselsättningen i fokus så att alla får jobba med hur man kan bidra med full sysselsättning. På näringspolitikens område så vill vi exempelvis se till att entreprenörerna kan ta fram sina nya produkter genom en nyföretagargaranti där vi hjälper till med en bankgaranti så att de faktiskt kan leverera de nya produkterna. Vi vill att småföretagen ska få möjlighet att dra av sina utvecklingskostnader mot arbetsgivaravgiften så de får samma möjligheter som stora företag att utveckla sig. Vi vill ta bort den andra sjuklöneveckan som ger mycket, mycket större möjligheter för småföretag att anställa. Det är en mängd näringspolitiska förslag som vi vill. På skolans område så vill Stefan Löfven, vi se till om jag får med lite grann också så vill jag bara få höra vad du säger om Moderaterna. Du bad mig bara berätta så jag vill gärna berätta. Och Moderaternas kritik idag, de kallar det här ett luftslott. Vad säger du om det? Ja, det säger ju allt om regeringen. De pratar om luftslott, de har inga som helst ambitioner. De struntar i arbetslösheten och de säger att de eventuellt återkommer i höstens budget. Vi har 427 000 människor gående arbetslösa. Då måste man sätta upp mål. De får gärna vara tuffa. Sverige ska vara bäst. Vi ska komma ihåg nu att Sverige ligger sämre till än de jämförbara länderna. Vi har högre arbetslöshet än Tyskland, än Österrike, än Holland. Nu vill vi sätta stopp för detta. Då får man sätta Stefan Löfven, vi ska hinna med några andra frågor också. Vi ska alldeles strax återkomma till dig. Men först till några av de frågorna på kongressen som det kan bli strid om. Du gör det. Ja, Ingvar Carlsson sover numera bra om nätterna. Stefan Löfven däremot riskerar nederlag i en rad frågor på den socialdemokratiska partikongressen. Ungdomsförbundet SSU kräver till exempel att unga arbetslösa redan inom 90 dagar ska vara garanterade sysselsättning. Stefan Löfven och partiledningens linje är 180 dagar. Jag tycker inte att det räcker. Idag kan vi se att långtidsarbetslösheten bland unga ökar och den är ju just 180 dagar. Jag tror att det är nästan 40 000 som är långtidsarbetslösa idag. Och om vi ska kunna stävja den här utvecklingen så måste man börja i tid. Det innebär insatser från första dagen och inom 90 dagar jobb, utbildning eller praktik. När det gäller föräldraförsäkringen vill partiet på sikt att den ska kvoteras mer än dagens två pappamånader. Partiledningen vill inte lova något men är positiv. Det räcker inte enligt Kvinnoförbundet. Vi vill att frågan ska vara högt prioriterad och att det här ska genomföras under nästa mandatperiod. Det är en sån otroligt viktig fråga för kvinnors löner. Vi har väntat väldigt länge på det här. Den fråga som diskuterats överlägset mest inför kongressen är om Socialdemokraterna ska verka för ett förbud mot vinstuttag i välfärden. Nej, säger partiledningen. Men många av partiets distrikt tycker att ett förbud mot vinstutdelning är nödvändigt. Även LO vill att den så kallade non-profit-principen ska gälla. De flesta förslag tycker vi lika. Sen är det då det här förslaget om att man ska ha en begränsning som vi tycker att man ska organisera i samhällsbolag. För, igen, måste upprepas de kommuner som så vill. Jag tycker nog, tror nog att partiledningen tycker samma sak. Vi får se vad kongressen bestämmer längre fram. Stefan Löfven, 8 av 10 socialdemokratiska lokalpolitiker säger nu i en stor undersökning som presenteras nu i Dagens Samhälle imorgon att de vill ha vinstförbud, de tycker att det är bra. Men ändå så driver ni partilinjen på för att ni inte vill ha det. Varför det? Jag ska komma ihåg också att LOs förslag innebär inte det. Det vi har varit tydliga med från partistyrelsen är att vinster är absolut inget självändamål. Det är inget som vi önskar ska vara drivkraften i välfärden. Det viktigaste i välfärden är att vi använder skattebetalarnas pengar rätt och att vi har högsta möjliga välfärd oavsett vem som utför. Men om det är så då att dina egna medlemmar vill ha det här, varför kör ni över dem då?
partistyrelsen lägger ett förslag till kongressen, det är vår skyldighet. Nu har vi gjort det, det är ett välbalanserat förslag. Nu föreläggs till kongressen, ska diskuteras och sen ska kongressen besluta. Om det ändå då blir ett vinstförbud på kongressen, kommer du som partiledare att driva det då? Det är en högst spekulativ fråga som du ställer nu. Partistyrelsen, en enig partistyrelse, har lagt ett förslag till kongressen. Det är välbalanserat. Det kodiserar att vi har hög kvalitet och valfrihet och tar tillvara på skattebetalningspengar på bästa möjliga sätt. Det är vårt förslag. En annan av de stora stridsfrågorna, det är ju då uttaget av föräldraförsäkringen. Där partiet då tycker att föräldraledigheten borde delas mer lika mellan föräldrarna. Och då undrar man ju, om det är så att ni tycker det, så varför vill ni då ändå inte införa det under nästa mandatperiod om ni kommer till makten? Jo, om vi kommer till makten så kommer vi att arbeta med det för att se till att vi har ett mer jämställt uttag av föräldraförsäkringen. För det är oerhört viktigt för att kvinnors löner också ska komma ikapp männens löner. Kommer ni att lägga några tvingande regler för det? Och då kan man se det på lite olika sätt. Det kan man göra på olika sätt. Vi kommer att pröva olika medel för att se till att det blir verklighet. Ett sånt kan vara bättre ekonomiska incitament exempelvis. Så vi ska titta över det. Vi kommer att ha ett batteri med förslag så att vi ska till en mer jämställd föräldraförsäkring. Ja. Men tror du inte att många väljare ändå kan uppfatta det som fegt? Ni vill ha det så här, men ni är ändå inte beredda att införa några tvingande regler? Ja, det är så här också att barnfamiljerna som sitter hemma vid köksbordet, de tycker att det är deras fråga, att det är de som ska avgöra. Och då måste vi se till att sån är verkligheten. Men däremot accepterar vi inte att vi har ett ojämställt uttag i föräldraförsäkringen. Så därför så ska vi arbeta på olika förslag för att se till att vi får en mer jämställd föräldraförsäkring. Det är mycket, mycket viktigt. Men inga tvingande regler alltså. Tack så mycket Stefan Löfven för att du var med i Aktuellt.